Jag ska ta och äta lite frukost för jag och Sebbe ska gå till gymmet nu direkt på förmiddagen. De stänger väldigt tidigt idag, redan klockan 4. Gymtime! Ja. Ska du börja lite längre? Ja, det kan jag göra. Jag kan vara snäll idag. Bära den åt dig. Va? Blir du glad? Ska jag bära den hem då eller? Nej, jag kan bära den hem också. Åh jävlar. Har du biff eller? Ja. Jag ska cykla och handla på Maxi. Aj, jag är inte alls taggad. Det är askallt. Det är typ storm. Jag vet inte ens om jag kommer kunna handla allting jag ska handla. För jag vet inte hur mycket som får plats. Vill du ta den påsen till mig som hänger på dörren? Oj, har din strumpa gått sönder? Jag tänkte att jag ska ha så att jag kan lägga grejer i cykelkorgen. Och sen tänkte jag ha en ryggsäck. Vi har tyvärr ingen sån här korg som man kan sätta på pakethållaren liksom. Så det suger. Så jag tror inte jag får plats med så mycket. Det kommer bli bajs. Jag har i alla fall klätt på mig varm. Alltså jag har fått packa om hur många gånger som helst. Men nu är jag hemma, det gick ändå ganska snabbt. Jag kunde inte köpa allt som jag hade skrivit upp. För att jag märkte det när jag gick där att det blev väldigt mycket grejer. Och jag hade inte fått hem allting. Så jag fick prioritera lite det som vi så här behöver mycket. Och typ det som är inte är så jättedyrt. I affärerna som är liksom nära oss så vi kan gå och handla. Typ det kan vi handla i en annan affär. Men jag fick nästan allt. Men det får liksom inte plats en hel så här veckohandling på cykeln. Det gör inte det. Jag köpte kycklingkebab, kladdkaka, den här var gratis. Alltså varje år får jag sån här kladdkaka när jag fyller år av ICA. Så jag passar på. En annan sak som också var en gåva. Bara vitlöksbröd, Fun Light, i kaffe. Så jag köpte en sån här till mig på min födelsedag. För att han vet att jag älskar de här. Det är typ de enda energidryckarna jag gillar. Två stycken turkisk yoghurt. Två stycken kvarg, en med vaniljsmak och sen den är till Sebbe och sen en till mig med smak av jordgubb och smultron. Två stycken gurkor, kokosmjölk, jordnötter. Dessa kostar bara 5 kronor så jag tänkte att jag skulle smaka dem. Och det var liksom så här, en sån här liten grej. Så den fick plats. Havre och linskex. Ingen färgkrydda. Tre tomater. En påse med champinjoner. Syns inte. Choklad. Choklad. Du kan inte köpa choklad. Men det är till din snickerskladdkaka. Okej. Okay. Och så var det 2 för 36. Så då tog jag en till. Vad var det för det? Satt de andra. Är det gott? Ja. Så du rör inte det? Nej. Men det här får jag då? Ja. Isbergsallad. Jag kollade så här. De har så här ojämna skivor. Så de har så här skinka. Det var rökt skinka och det var rökt kalkon. Den här, de kostar 25 kronor styck blev det. Skitbilligt. Ja. Du får lägga frys så kan man koppla. Nej men jag ska skära upp i typ tärningar och så har jag köpt potatiska ting och jag har tänkt till dig. Oh. Nu ska vi testa sånt här chips. Chex. Och det smakar mycket. Va? Det smakar mycket. Mm. Sen så var det extra pris på
potatisgratäng 2,45. Så jag tänkte det som jag sa, göra gratäng med det där köttet. Jag köpte ost. Jag ska göra soppa, linssoppa, och så har jag köpt bröd och så ska jag ha lite ost till. Och en liten gul lök. Och till sist så har vi 3 förpackningar med leverbröd. Det var extra pris även på dessa. Jag lägger alla i frysen. Vi ska ha leverbröd nästa vecka. Men det är fredag idag, så det är ändå några dagar dit. Det var tur att jag inte duschade efter gymmet, för jag blev mer svettig av att cykla. Alltså jag vet inte, men jag har en sån här, alltså jag kan inte cykla långsamt. Jag kan liksom inte så här cykla i normal takt som en person, där man liksom så här tar sig framåt utan att tro att det är typ en spinningcykel. För jag måste liksom trampa, jag vet inte, jag bara kommer igång när jag kommer på en cykel, så jag blir jättesvettig. Och så var det jättemycket motvind, både hem och dit, såklart, för här blåser det alltid och på alla håll kanter. Men nu så ska jag ta mig en liten dusch. Alltså jag är på så sjukt dåligt humör idag, jag tror nog det märks. Jag är sur, ledsen, arg, allt däremellan. Jag ska sätta mig och redigera och spela Sims och bara ta mig igenom dagen. Men jag har typ inte filmat någonting idag, så jag tänkte att jag filmar imorgon också. Vi ska iväg imorgon och det kommer bli värsta stora utflykten, eftersom vi inte har vår bil. Så behöver vi ta tåget och sånt. Och då blir det typ en utflykt. För det tar jättemycket längre tid. Så vi ska hem till mina föräldrar för att jag har fyllt år. Så jag tänkte att ni får hänga med på det imorgon. Så vi ses imorgon och så har jag förhoppningsvis ett bättre humör. Ny dag, bättre dag. Jag tänkte jag kan visa er dagens outfit. Nu ska vi bara rensa kattlådan och sen ska vi gå. Frukost. Hallå, kom här. Kom. Ja. Hej. Hej så, du har gjort hela ansiktet. Välkomstmacka. Nu ska vi leta påskägg. Då får vi leta. Ja. Nej, men jag tänker hon får hitta dem och sen så tar jag det första, så får hon gå och leta igen. Sigge har hittat under poolen. Nej. Sigge hittar. Nej, vad söt. Nej. Nej, skulle det vara någon här? Varför det? Vad fan? Fan, vi båda två är ju helt blinda också. Ja, jag drog död också, så att jag inte är så jättekoncentrerad just nu, känner jag. Vi var skitdåliga på det här ju. Har du hittat det? Där var ett gäng. Nej. Hittar du ingen? Nej. Det är jobbigt. Ja. Då är det bara en. Så är det nästan fisk. Ja, nu ska det kallt igen. Ja, svarar vi då.
Bara brännas. Bara brännas. Åh, oh, vad det bränns. Ja, det bränns. Han blev katt. Men... Nu är det katt. Här bränns det. Här bränns det. Oj, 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 vad det bränns. Här svamlar. Nu är det katt. Han är ju ingenting. Nu bränns det. Oj, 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 vad det bränns. Där! Ja. Öppna eget. Eget öppning. Vad är det? Påse. Mm. Godis. Vi ska åka till Stadium Outlet. Jag ska köpa så här träningshandskar som jag kan ha på gymmet. Fast hon är jättesvettig. Ja, jag har jättemycket handsvett så jag bara så här glider runt så jag behöver ha det. Du får låsa. Sluta. Vi upptäckte så här där det stod där sån här premiär. Står tisdag 12-4 men den 12-4 är den yngsta. Yes, kanske. Jag har inte särskilt stora händer. Såna tar vi. Alla andra har vinterjackor på sig. Ja, Sebbe går utan jacka. Så det är inte värdet för vinterjackan. Jo. Här var jättemycket blommor. Så nu måste vi gå hit här och ta foto. Äntligen i Helsingborg igen. Vi hann med, eller vi missade ju tåget vi egentligen skulle ta från början. Så tog vi tåget en timme senare. Men vi hann med en buss faktiskt. Så annars hade vi börjat stå på centralen och vänta i typ, vad var det? En halvtimme. En halvtimme, så det var ganska skönt. Så ska vi bara gå hem. Det är en liten bit. 10 minuter. Och vi har med oss cykelkorgen. Mina föräldrar har skitmånga såna här så jag frågade om vi kunde få en. Så det är bara när jag cyklar och handlar och sånt där. Men sen fick vi också reda på en rolig nyhet att vi kommer inte vara utan bil så mycket längre till. Utan, vad var det, på fredag nästa vecka? Ja, så får de sin nya. Så får de en ny bil så ska vi få den gamla. Och så ska den vi hade då säljas. Ja, så säljer de den vita när den är fixad och klar. Nu kände man riktigt så här att våren och sommaren är okej. Det var liksom inte så här isigt kallt utan man kände ändå värmen som har hängt kvar från dagen. Jag blev så jävla trött när jag åker tåg. Det är verkligen en sån energidödare. Just det, jag har tänkt att jag ska göra lite annorlunda med mina vloggar. Jag har ju kört 3 vloggar i veckan. Den vloggen som jag liksom lägger upp på fredagar, den är liksom så här, det är inte så många som tittar på den. Jag fattar liksom så här på fredagar, man har inte tid. Och sen har man heller liksom inte tid på lördag för då vill man göra någonting. Och sen är det oftast typ på söndag man tittar på någonting och sen... Kanske så här måndag, tisdag, onsdag liksom. Så jag tänkte att jag ska köra att jag bara laddar upp vloggar på onsdagar och söndagar. Och så tänkte jag även att vloggen som kommer upp på onsdagar är lite kortare. Alltså fortfarande över 15 minuter. Men bara liksom en dagars vlogg. Men sen vloggen som kommer upp på söndagar är en 2 dagars vlogg. Så den är lite längre. Så kanske typ mellan...
30-40 minuter ungefär. För jag har också så här känt mig väldigt stressad med redigeringen. För jag hinner inte... Alltså min redigeringsprocess är mycket längre nu för att jag har... Alltså jag har börjat redigera mina videos så de är typ i 4K och sånt här. Och det tar längre tid att exportera. Allting tar jättemycket längre tid. Så istället för att jag kanske har, så här innan har tagit typ max 20 minuter att exportera en video. Så tar det typ nästan en timme nu. Så det är mycket så här tid som har lagts på. Och jag känner mig jättestressad med redigeringen. Så jag tänkte att jag testar det här med 2 vloggar istället. Och så får vi se hur det funkar. Och sen så får ni också jättegärna följa mig på Instagram. För där uppdaterar jag lite mer nu. Och det är lite mer så här i realtid liksom. Det är ungefär, alltså typ på min story då uppdaterar jag ju samma dag. Så det är liksom typ live. Men ja, det är typ det jag har tänkt nu i framtiden. Så får vi se om ni tycker om det och om jag tycker om det. Men det får vara allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!